Varför tycker du att det är viktigt att jobba förebyggande? Jo, för att genom att förebygga till exempel sjukdomar, då behöver man inte sen efteråt ha sjukvård som så att säga naturligtvis hanterar effekterna av de här sjukdomarna. Och så målsättning måste alltid vara att förebygga. Och det kan handla om att tidigt identifiera ett utbrott av en sjukdom som Ebola till exempel. Men också helt enkelt att hitta vacciner mot sjukdomen. Vi jobbar framförallt med forskning. Vi stöder en rad olika forskningsorganisationer, både offentliga och privata, bland annat här i Sverige. När det gäller nya vacciner emot till exempel malaria, tuberkulos, polio, också när det gäller Ebola. Och det som man kan tycka är vår nisch lite grann är att vi kan gå in på djupet och stanna längre i ett visst forskningsrön och se liksom, vad finns det för möjligheter. Och att när det inte visar sig ge resultat så kan vi hantera det eftersom vi inte har så att säga vi behöver inte stå till svars lika mycket kanske. Och det har sina fördelar och ibland sina nackdelar. Men just i forskningssammanhang så tror jag att det är en viktig nisch som vi fyller. Hur menar du då? Du sa innan att ni kunde satsa pengar och bli av med dem. Ja, alltså vi till exempel inom tuberkulos så har vi satsat ganska stora belopp på tre olika vacciner som sen visade sig inte ge resultat. Men det var naturligtvis också till stor hjälp för forskningssamhället, för att där kunde man då visa att det här är någonting som inte fungerar och då satsar man på någonting annat istället. Och det har vi också gjort, så att vi hoppas att kunna ha någonting i form av vacciner mot tuberkulos, vem vet, de närmaste åren. När det gäller malaria faktiskt så har vi ett vaccin på gång som sägs kunna hantera 60% av malariafallen. Och som också barn kan använda. Och vi hoppas det ska levereras och vara tillgängligt inom ett år.